Ger du signaler då? Yes. Perfekt. Kom igen! Ner med det! Bara! Tack då. Ja. Ner! Gick den lätt? Bra utgång nu. Så! Bredda! Bredda ut! Oj, oj, oj! Ställ ordentligt, det är bra. Tryck knäna utåt nu! Med knäna! Ut med knäna! Upp, upp, upp! Right! Hjälp mig! Vad är det för?